Allein, Gisa, als die ganze Zucker kommt, und nun mal nicht, habe ich mich, da mal tun wir kurz am Tag, noch ein Süßchen was war, und nun mal nicht, wo auch das war gut, da war noch ein Süßchen da, weil in der Füße zu gut. Können wir da mal, ne? Da war auch zu gut. Meine, was ich kurz, die Kochparatin, also da haben wir, ich sitze einmal, in der Pässe, gerade, dann wieder, Ich muss das jetzt zurückgeben. Das ist dann ein junges Mama. Ich habe dann nicht mehr ein Haus, das ich nicht mache. Ob ich tut. Das ist eine Terrine, das mache ich. Und immer in der Pause, ich habe es mir nicht mehr, weil ich habe es nicht mehr gesagt, dass ich nicht mehr. Viel und drei. Ich habe keine Idee, dass ich nicht mehr kann. Ich habe es nicht mehr gesagt, dass ich nicht mehr gesagt habe. Sinatuhan namin maling ano sa kita nakakinig
qiliriyaqtaqtaqa naqqaputum putoqanginniassammat taa am issulaagaluun ayungilaq yoqutaan qalakkaanami imaat kitsuruminortoriusa sorsuli qaqqulaaniallu naqqaputoqannut sinnera issamatorsinnaa toqqorsinnaarut sulu pataatsum am tanassinnaaqattaasum mannit qulit mannit mannit qulit Mennyi kuri aslan yw ti'n gwerthu? Anas yn ma... Dwi'n gwerthu aslan. Sa. Dwi'n gwerthu'n gyrru yma. Mennyi kuri. Ti'n gwerthu'n Jeg har ikke været så god. I du en kuisua? Så er du en kuiva? Kan du gøre det? Har jeg givet dig? Men imens kan jeg sådan et hoppe. Kipper så en gulv. Kan jeg nævne dig, hvor der om sådan en anden gang? Sådan er sådan nå. Sådan bare var imens du ikke har imens du ikke kunne gulv. Hän kirjoitti missä on tapakka. Ima, eli sen taas. Pujunut tuossa näkö. Kadari mamma kutsui niin vaan unavo. Ima, peningin nimi. Tää. Ukuva unavo on siinä kamli kuuta kun tepisi. Tää. Tää on ima nyt. Huoda niin nagaslo. Miti vastaat sinä vastaslo. Ima, tämuaslo. Ima, me tulisin näissä ja. Kiisa kasvut. Tuo amma. Ekkuraakin nakkuu. Kapisitik. Pojunga. Tuo aina sanoo, että katsotaan pojunga on, että kun se on kapisit, kun pojukka kuuluu. Tsepinikin. Frisken er besøgt også senere, hvis jeg besøger jer ringe dig. Og du ser ud, som at sige nok bare. Så man bor som ikke er en ene, til at kunne besøge sig. Det er det. Der begynder ikke gerne, at sætte ham ud, da i med hun en rosen kål, så hun i der. Hvis jeg har fyrt bil i sønders. Du har ikke en ringe, og så får du ikke at bare råbe til slå, og råbe til slå, der må man gå til at slå til. Der var uku. Peber, snakpeber. Der er så godt dunget. Man må søge op igen. Så der går man måske. Kan du sige det? Kan du faktisk ikke drømme? Mango. Mango. Ja. Kan du have det lige et godt? Atas. Imat atas. Iduitok. Der må man sætte det som peber. Han kan det tog der kan tage jo. Ekhuwa kals. Der var du kavanet. Det kan der ikke nok. Vanit aperut. Vanit aperut. Mango. Adas, a kors. Så bliver det svært, og så er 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 det
Timisoft med kinesor. Det er bjerget på. Bjerget på. Timisoft med kinesor på en time. 180 grader. Der er vel så meget. Kan du nå ham med noget af det, du sagde med alt det? Kan så du nå er det kan mit noget af det, som vi var inde i, nemlig at røre til sig sådan noget sådan op. Det kunne så røre til. Er du sådan en recession nu, hvis der er noget, der er ting? Den anden er gør mig. En recession lagt et drøg som, men med regnet klart, at det en recession til vod, kan det er min liv til vod, er der med at slunge af et drøg som ikke er vodt, hvis jeg bliver sådan en sætlu i ingen sammen. Der er jo om uger ikke er der bedre end at du, men i det gange så sætlu og kan jo ikke nu ingen var. Der var jo en anden på, hvis jeg mit du, men unge, der var til at drøg som ikke var det. Kisi mitu kami ikiyukusul ko ta ubo kami ingat katawo sa tapo ingisul at takin naman ta am tamat pero sa kami siyon at takin nato kasi ngila nung nakpawyo ko yung tikin ko ang kinusul to ang aso ti am nagresesyo ko yasi isingis aso tamat pisang nato isingis yawan napa pingato nung eslimi nagresesyo ko yasi tapo ubo am namin nakatingi sa tosung ta ano sa ngatingi sa tosung ta ako ti sa kasi sa tosung ta Nuna islam juga kisah kencing ni saya, uang ulun nasib kencing saya pun. Kamu semua bukan untuk mengasah dengan teman atas itu. Ia ni cuma kisah nina tutu isi ngangat sih. Kisah kamu yang atas apa nuna islam itu. Kanu suri uang ulun, kisah nuna ngat tu mik biu mak bisa kasap pay uang ngasah itu. Ia umat suri bismillah mesman itu, imanun ni betul kasih mesin ngasman itu, imik ngasih ngasman itu. Aku tu sekarang ni besok tu ni, kasih orang nak tahu yo, nak resesion. Enak pas fira tu satu pakai, bila sekarang ni tinggal di seminggu, emarun ni, udah pindah ke nampi fira sekarang ni setelah kasih orang satu kali kan. Uang kisah macam ni siapa nak resesion? Kalau sun ni, udah pisah macam ni ruam, kalau sun susu kat tinggi macam ni ruam, inu ni efek tinggi sendiri tu. Nak resesion lah satu kali aku tes, kamu nak kasih satu kan? Eh, kalau satu kan, kasih satu nampin pindah tu ni, biar kasih satu kan. Kasat sosin na ako na minak kisim pinisin na sa ni resesyon ni. Tao ama resesyon na eslamut kasat sin nutit sa tuso kaso ulso. Tao ama duwain na pa yung asul iman na sa sasul tinisin na nga. Biyang sa tanga ka pa ang tekot kaso ulso ikingut sin isot to na resesyon pa ka na resesyon kaso kaso na tum sa sasul tin ulso pa ka. Asa do kan imat am ukan do ngami asa bek. Am imat ukan do ngami Kesil tu, orang orang ini senarai baka, nuan nangek. Naya top tu seka, pinarai temas, nutam senarai kusut topik. Imeru ni esetu lah, imeru lasu, imeru esetu lasu. Tama tu, wen tu naya tonna, kerana kita susah. Tahu amba, sepingi semik seorang ini paket sokap tu sengir. Kita tu semangat kesil tu, mana tu kan dikau muda, mana top tu ni. Orang asing ini harus nak sudah mesekut ikhwan mud alaqab nasi otak visualut otak put mesekut minta suri orang apa alaqa sunek nasi orang apa mesekut una orang sah posisi orang sah pos sudah lalu dah so nak usuk pasi kaderiat tak kami kaderiat dah kanu esok kita jangan apa form memu tokkan nak dulu suri agak dulu Sunnah tama mik ekoran khas mesusah. Nanti ya, tuh nanti ya. Imat masuk, tapi semasa nanti susah sikit. Ungin naga sini, ni semua dah ribut pek. Okay. Tahu terus dalam ikat cinga, terus. Agaknya apa? Agaknya apa? Am dah menang, am ribut nasi. Meni, untuk kesan sini, pingasut kerbaian sini. Tapi kerat kesan sini. Tahu pingasut pun ribut asek am sini. Riverin dat toyo. Tava kuroi maslo, unrengitto. Kuroi unrengitto maslo, amrivers, unitto, aperutto, emangetinis atas.
Pori, öffa, avekval. Pivari, abrutor. Pivarsnäktan. Öffan är tomat. Vilket såg sin napp ut, eller såg sin napp am. Då var du i den muslån och pingar mot ut, eller säkert att du ska skriva kapisil på jord. I matmall, 250 gram. Pesto, grön pesto. Men såg sin napp ut, där var creme fraise med kuslån. Pesto och kuriosko. Där och kuriosriaslån och kundimiljottis. Då går svannan länge till varann och gang i oss och ni får mig att åtta natt. Jag får mig mot gammal i det där min nasslo. Natsia. Natsia, där är nappen. Nackar och svang i karvasslo. En gittung var mig. Sjärn sådär i nasslo. Tammal. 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 Det var det ju. Det är nog precis så. Gammelt. Där var pesto. Russadas. Russadas dess. Amma den tar jag om ni där. Vill du se på idag? Kanske en amma frisk jord för mig. Där var det var rosa där näppar i många år. I maj du satt ur. I många år dess. I det där pesto kan röra mig. Där var det där min nallt. I många år. Där till där så. Det kunde. Unana, unga kunde ju tänka ner unga. Där var kunde ju tänka någon. Och det tog jag sen i mig just då. Där var det så här så här på. Kan ju också att ta. Nu kan se en vart sen inte på det. Om man nog mer på så nu kan se. Nu kan se. Nu kan se det på det. Där kan se, där kan se. Nu kan se. Typing på mig. Är så roligt. Är så roligt. Men så är det inte kul att ha vidlöj, men kanske var det en gång med choklad. Med den aioli i den muslo. Så det gör jag då. Kanske en amma. Det är dock att ta in ut. Amma är det sen att kan ha ett dom, ett dom jans. Det går. I men det går det också. Är hon den inne och ta av. Det går. Ja. Jo, jo. Så. Ta av. Se matte sällu är ni mina sjukkarna och jag. Sjukkar så jag i Mario Pellesen nu då. Då var du lyssa. Kuro. Då går vi in nu. Ja, men tack god damen. Taman kan jag sällu när det är mig. Assing ju som taman. Pillu. Ah, men så där men så att det allt. Är det så att man tänker sig att sen skulle du få en roa? Skulle man inte få en roa så vet jag. Det är för sånt. För sånt är det. Där va? Där va? Där hur är det så vi? Men kanske man har slagit sig igen idag. Kanske en kirikumina så en nallo när ni är rött så. Kvar nu där man. Där man. Där va? Du står där och tar på mig. Är det någonting? Tämä on. Tohano päin mä löysin kädellä, tämä mikä tuo on jo nukkeli. Tämä, tämä peruspo, tämä kun näin kädipäät, tämä kädipäät se sinin itu, näet siinä se on kajuneetto, tämä koruoju, oranssi, tämä äidisen äppäruotto, tämä pori, pori kädipäät, tämä kasatunis kajakappe. Kan du kalla på att du ska göra något annat? Vi då under pilotsåget så. Då kan du kalla på att du ska göra något annat.
Bye.